Sagge här. Spelade nyss ett avsnitt, men sen efter, typ efter halva första matchen insåg jag att jag hade mutat micken. Så vi kör igen. Jag ska börja spela Buff Paladin. Det är en deck som jag ville spela sen expansionen kom, men som jag inte har fått någon ordning på. Förlora mycket och vet ni liksom inte. Prova massa olika varianter, men så såg jag på Silas FTV igår på Twitch igår, eller i natt som var, och typ kopiera hans deck, inte riktigt men nästan. Så här är hans deck. Han hade inte double gangster och sen craftade jag Wicker Flame också. Riktigt bra kort. Ville haft också. Så jag craftade. Jag spelade en match nu mot en mage. Fick stryk tyvärr, men det var jävligt jävligt. Jag hade ner han på ett liv, sen spelade han Reno. Jag hade typ noll kort på handen och så jag concedade han. Det är däcken i alla fall. Så jag har tydligen rätt svår att spela, så får se. Kan väl göra lite val som är fel, men det, man måste ju lära sig däcken. Det är ju bara grind och så är det bara. Så är det. Men jag tycker det är kul att spela Paladin. Det är en av de roligaste klasserna. Det är väl Rogue och Paladin som är roligast. Tycker jag Paladin har ju varit, eller är ju, ute ur metan som fan. Dom och Hunter ser man ju typ aldrig. Men nej, det ska bli kul att testa. Och han hade svårt mot typ kontroll. Priest hade han svårt mot. Spara dem där. När jag kollade hade han 3-0 mot Lox bland annat. Fan var det mer, ja. Vi väntar att få lite mer value för Smugglers Run. Vi har ändå inget 2-drops. Hoppas vi drar en minion. Kanske skulle jag vänta en runda till. För jag vill inte. Okej, ja då kan vi trada med den. Det är fine. Det kan vi göra med den där. Jag vill ha kvar Divine Shielden på den där, så han inte kan bara wratha. Då kan vi spela vapnet kanske. Om han spelar. Han rampar alltså, han vill inte dra kort. Det var ju konstigt play tycker jag. Jag tror varför han vill ha mana istället för kort. Oh, gratis trade, det gillar vi.
Där bor han får svårt att ta bort. Om man inte typ kör ja. Mulch eller typ Double Wrath. Han måste använda mycket för att ta bort. Om man gör det alltså. Nej, det är bara att köra. Dra kort behöver knappt nu va. Jo, kanske. Medan han är frisk. Aj då. Det där sög. Ingen innervate, massa skit nu bara. Value. Är det värt att spela något annat? Den där kan ju dö. Nej. Nej. We're good. Det är nu vi kör. Ska vi våga? Ska vi våga? Kombon. Kombon. Det är det där 17 spelar om vi förlorar. Nej! Fail. Ah. Får inga minions på handen för dridjävel. Han. Toppdäckan med minion. Jag har ingen board clear i den här leken. Jag har ingen consecration eller något. Behöver vi card draw? Här ska vi ha buff. Han kommer ju liksom inte kunna handskas med dem där alltså. Finns ingen chans. Han måste få slut på juice snart.
Klart han har ju massa jades i och för sig, men... Kanske skulle ha tagit... Dra kort. That's a card. Snälla. Ska vi göra så där först? Nej. Tack. Owned. Druid. Bam. That's a lovely board you had. It would be a shame if you lost it. Oh, big deal. Look what I have. I have the power. GG. Så jag bara tradar ett här också. Nej, så där kan vi göra. Eller har han spelat Living Roots kanske han har kvar. Ja fan, vi kan ju gå face för fan. Så det är klart det är synd om vi förlorar. Vi gör så där. Kolla boarden. Bam. Vad har du dina jades nu då? Oh, han håller på hero power. Han ska köra hero power. Nice. Acid Drake. Snark. Acid Drake's in 2K17. Oh, en 6x Jade. Oh, I'm shaking. Concede. Jag har typ lethal 13, 17, 20. Ja. Ska jag hit upp? Ska jag. Jag hade ju säkert, jag hade ju lethal om jag hade gått face med allt och sen 33% chans, men jag kommer ändå vinna så. Nej, min 1-1. It is over. GG. Varför konsidan? Du är ju helt dum i huvudet. Har ju lethal på borden. Är du helt blind eller? Triggered. Ah. 1-1 i vinst. 50%. Hype. Typ den här questen, Paladin i Warrior Week, tror jag typ haft hur länge som helst, tror jag. Inte spelat Warrior eller Paladin, typ vunnit med dem. Gul'dan. Måste nästan ha Reno, eller? Åh, fan ska man spara mot det? Fan vad har jag inte lärt mig mulligan. Det är alla klasser. Men där behöver vi inte spara. Han slängde alla kort. Ja,
Får ha någon buffgrej nu i början så vore det fint. Kan jag vara någon slags handlock också. Men hans längd är ju... Kan jag hero power först? Vad behöver jag egentligen? Shapeshift eller ping lutar åt, tror jag. Jag kör han nu. Kan han köra jätten nu? Nej, det blir nästa runda va? Nej, han har coinet. Då har jag riktigt bra svar. Det är riktigt bra. Den här kan jag bara köra vapnet på. Eller bara... Får jag spela lite runt Hellfire, för det har han ju. Bat of Coals. Mm. Ja. Kör Drake nu. Mm. Skulle jag vilja spara mot jätten istället, men jag hoppas jag kan dra Peacekeeper eller något. Det kommer jag att spela nu. Jag är långt bak till det kort. Det är ju verkligen jätte. Varför spelar han? Han spelar i fel ordning. Eller vill han ha board bara, eller? Vågar man spela? Nej, det kan ju vara fan vad som helst. Fan, jag vågar inte. Nej, inte fan. Vad det kan vara för däck där. Den är Reno. Coin är den som gör 3 damage till allting, ja. Och då kan jag inte spela den där. Men den lever bara en runda då. Jo, jag kan ändå inte face. Kör så. Nej, den måste vara Reno det där. Jag fick ju hyfsad value alltså. Trade han? Ja, det måste han göra. Ja. Ja, men då får jag en fin trade där. Det är fint.
Här ska han bara spela. Nej, Siphon Soul har han. Den har han inte spelat. Ah, jag kör ju Reno nu. Men Siphon Soul, han har inte spelat Twisting Nether. Jag vill ju inte committa för mycket på borden. Är typ han spelar Tyrion, kan han köra Sylvanas. Nej, kör han inte Rom. Ska vi köra Tyrion bara? Ja, vi har ju så jävla dålig hand annars. Hoppas han inte sitter med en Siphon. Värsta vore ju Siphon och sen Usen, så jag förlorar vapen också. Letar han för ett drop? Är det PO eller? Nej, han hade den. Oh, Winfield, den är rätt jobbig med PO. Det här sög ju. Det sög ju riktigt hårt alltså. Ah, fan, ska jag spela från den här? Så jävla dålig hand. Chansa. Var det tvungen att bli Ysera? Det kunde bli vilken annan som helst i stort sett. Åh, fuck. Ja, en PO. Sen en Windfury får han, det är så jävla dåligt alltså. Han är typ lethal, har han. Ja, då. Ah, dålig match. Eller vet fan. Det är så ny den här deck, så jag vet inte, men det blir också svår matchup som fan alltså. Det är riktigt jobbigt tror jag. Det vore värsta vore om det var Drakpriest och inte Reno, för då har han typ två pains och massa annan skit. Fan mörkt det. Fan klockan är bara 10-2. Med mulet.
Luthor är en Soth Priest, eller vad fan kör han den för? Ja, det kan ju vara Drak. Borde inte vara Reno, tycker definitely a trade. Så han inte får något kardro. Det var ju perfekt faktiskt. Det är riktigt bra. Och då måste han trada eller köra en pain, men det duger nog för mig för att köra Kathun. Det tänkte jag inte ens på. Fan, det ser man ju typ aldrig längre. Är bättre att spela den där. För om jag spelar den där, då tradar han bara. Då dör min. Sen nästa runda spelar jag Enforcer. Då, alltså en 5-5 i och för sig. Då måste han göra något mer än trada. Och har han mer för stora minions förutom Cthulhu? Kan ju köra Alexstrasza och sånt innan jag kör. Nej, vi kör den där. Kan jag ta den här kombon med Ratten ifall om jag kör hans Cthulhu? Kanske jag spelar den där? Nej, fan. Ah. Eller kan han ju bara köra en death på också. Kanske är det bättre att köra tånten, den har ju 4 attack, den är svårare att få bort. Men jag får ju så jävla mycket value från den här ändå. Förhoppningsvis så behöver han trade i varje fall. Men troligtvis så har han en death på handen. Ja, då har han inget svar då. Satan, hur mycket buffar det här Cthulhu 12-12? En mind control tech vore grymt nu. Han sket i den där alltså. Nu ska vi se här. Okej. Kathun. That's a lovely legendary you have. It would be a shame if you threw it away. Ah, jag älskar Dirty Rat alltså. Ah, lackar du. Det är svinbra. Sen blir mina buffade ännu mera. En 6-6
Peacekeeper seems balanced för 3 månader. Synd bara att jag inte hade en mind control tech. Förstå om jag hade tagit den. Fan, the value då. Sick. Han går satan. Jag har ju så jävla mycket body så det är... Ja, jag skulle kunna spara den till Cthulhu. Det har ju 2 runder på mig så. Och min board. Spännande hur det slutar, jag vet inte. Jag har inte använt någon death än, det är konstigt tycker jag. Men det är bra för min del. Ja, jag får inte en gratis trade i varje fall. Fan, varför ska jag ta bort double gangster? Jag har ju redan buffat allting. Den är fan inte bra alltså. Den där absorberar ju mera damage. Eller jag är ju typ död. Nej, det är runda 9 för han, ja. Nej. Double gangster är fan, den är för långsam. Plus att den är för sen. Den är så jävla beroende av buff. Var jag lethal? Nej, det var verkligen inte. Eller ja, verkligen. 24. Don't test me, child! Spelar vi en Cthulhu starkt nu är 2020? Dör verkligen inte. Bring it on. Dock så har jag inget svår. Det måste vara en death. En 6-8 Act Light of Pain. Har ni någonsin sett det tidigare? Hope. Tog den bara för en hila mest. Don't test me, child. You're just delaying the inevitable. Okej, den kan ju bli billigare förresten. Vi gör så här först. Gör så här. No. Ah. Hur kan du spela din Cthulhu?
Kommer inte göra ett skit, kan jag säga. Du är typ död. Det är fan, det är 1000 damage på vården. Well met. GG. Kommer jag en match till. Gör den här winstreaken. Oh, kan jag öppna pack, tror jag. Hype. Det är en legendary. Ah. Trams. Oj. Guldan. Ja, jag har ingen aning om jag ska göra mulligan, alltså. De är ju inte så jävla snabba. Nej, vet fan. Fan, seger. Och tar chill, ska de spela lite Overwatch, tänkte jag. Nej! Vilket trolldäck! Fan! Fan vad skön! Fan vad skön däck! Skön kille, den här gillar jag. Men det funkar, det är bara klasskorten, eller? Kul om man har en drake! Fan sjukt ore! GG! Fan vad skön. Oj, bam! Vi chansar. Han är så jävla skön, vi chansar också. Inget bra, inget bra. Ja! Ingen är pain bara. Då, jag kunde spela Acklife, men då kunde han ha tradat och sen få en gratis heal. Nu dör allting som attackerar. Eller ja, det gör det inte alls det i och för sig. Men jag kan döda hans cleric sen. Spelar vi den först. S6-7 tånt för 3 mana. Seems balanced, boys. Jävla buffar. Vad blir det? 2, 4, 7, 11 i liv har han. Eller max HP. Tänk om man kör kombon. Ja, det är tur att jag har tånt i varje fall. Satan, tänk om man kör, vad heter den? Inner Fire tror jag den heter. Då blir det en 2020. Kan han one shot på mig, för fan. Sjukt. Fan, vilken rolig match. Fan, vilken skön kille som kör Renounce Dark. Nej, ofarlig.
Han kan ha nukes också. Gå face bara. Vill vi ha heal, va? Nej. Jag tar väl armor eller dagger då. Skulle jag kunna köra i osen. Nej, jag är klart, han kan ju ha. Nej, det kan. Kan inte ha sig först. Det var ju. Oh. Jaha. Det tackar vi för. Jag kanske skulle attackera med den där istället. Fan, det var någon missplay. Skulle jag tradeat på det. Nej, fick han heals också. Fan vad han har healat oss. Det är väl en secret. Troligtvis. Lightwell. Nu ni ska ni se på grejer här. Dirty rat. Lame-o! Får han inga minions för? Oj! Jag kan inte, jag hade inte lethal va? Ja,
gillar sig själv. Perfect. Så det är därför jag attackerar med en bara. Vi är på den också. Ja. Fine by me. Den har gjort shit. Jaha, blir det fan fuckat det blir. Men vänta, vadå? Han discoverar en... Ja, i och för sig, det är ju fortfarande fan vad dum jag är. Helt förvirrad. Jävla hård den där har varit fan länge han levt. Hohoho. Men det här måste väl vara lethal, eller? Nej. Men ja, jag har ju vunnit ändå så. Ja, skön att köra sån däck. Vad roligt. Satan, vad hivs han har. Ja, rolig match. Ja, men gick ju hyfsat i varje fall. Det gick ju plus i alla fall. Det blev 3-2 eller något sånt där i vinster. 2-2 kanske. Men jag får se. Jag får förbättra och sen lära mig hur man är mulligan mot olika decks och sånt. Det är ju svårt i början tycker jag. Men... ja, det var underhållande tycker jag. Det var kul att spela Paladin igen. Det var länge sedan som fan. En av mina favoritklasser som sagt. Så det var kul. Sen har det blivit lite Overwatch om ett tag. Men tusen tack för att ni tittade. Så hörs vi i nästa avsnitt. Ha det gött alla.